We are back. Ja, sista dagen. Mm. Mm. Sista kvällen är det. Dopnitsa. Mm. Nej, men vi kan väl säga att det slutade kanske inte riktigt som jag hade hoppats på. Nej, det gjorde vi inte. Inte rent spelmässigt, fotbollmässigt. Mm. Så vi kunde inte riktigt prestera den här sista matchen mot danskarna. Nej, det var inte vår match. Vi trodde väl efter att vi var tittade på den igår att det här tar vi. Inga bekymmer. De hade väldiga problem mot GB. Men de kom ju tillbaka idag. Hade en pitcher som slängde första matchen mot oss. Hon slängde ju en helt annan match idag. Mm. Verkligen. Det kändes riktigt bra. Så vi hade ju väldigt svårt att komma ut på bas. Vi kom väl till... till andra bas och sen ja, där stannade vi på. Ja, vi fick ju någon just det, ja. Mm. Nej, men där lämnade vi mm. poängen, så att det var lite synd. De slog en 3-poängshomran. Så att ja, men det var inte riktigt, det var inte våran match. Vi var inte riktigt med offensivt kan man nej. Säga. Så är det. Ja. Men allt som allt så kan vi säga att vi är jättenöjda med den här resan ändå. Verkligen. Mm. Alltså vilken turnering vi har gjort allihopa. Mm. Både vi Skövdetröja och så våra inlånade förstärkning också. Mm. Jättekul. Men alltså våra tjejer, det var ju helt jättekul. Otroligt. Framförallt slagningen har ju varit... Bra. Det och för vi har ju mött väldigt olika pitchning. Mm. Både från... klubbar som kanske haft det lite kämpigare till klubbar som verkligen har lassat in rätt bra, alltså verkligen bra. Och vi har ju levererat gång på gång. Jättekul att det har blivit en så intensiv vecka nu när vi är på väg in i slutspel här. 9 matcher totalt. Mm. På 6 dagar. Det är bra. Och då kan vi även passa på att tacka Pilegård. Ja, faktiskt, verkligen. Som har gjort bra träningspass som jag tycker, som jag som tränare kan säga att jag är jättestolt över våra tjejer som man ändå så har sett träna hela vintern. Och det är faktiskt ingen som har klagat på onda kroppar eller så, utan man har bara gått ut och kört stenhårt. Så tack. Och det har ju liksom funkat bra för oss. Det är självklart man blir trött och sliten. Det är ju inte, det är över 30 grader i princip varenda match. Även 9 matcherna på morgonen. Det är ju varmt, men det är ju jättehärligt. Det är ju bara att köra på. Det är, vi är inte själva på planen, det är ju det andra laget. Det har ju samma värme, så att det är ju bara att köra. Mm. Bättre det än 10 grader som vi spelar i hemma. Mm. Vi vill även tacka... Ja, vi har haft Raje på plats. Ja, varit jättekul. Jajamän, han har dömt på som bara den. Ja. Han har också följt oss lite, det har varit jättekul. Jätteroligt. Vi har haft Lars Bengtsson, vår grundare i klubben här. Han har varit med under hela veckan. Jättekul. Och även Rachels föräldrar, så vi... Stort tack. Ja, ni har varit med och stöttat, även ni hemma som har följt oss på alla. Det är jättekul, nice, alltså den supporten vi får, det är helt otroligt. Jättepush, alltså verkligen, det är stor eloge. Man får mer smak att åka ut i Europa igen. Ja, absolut. Klubbar som kanske haft det lite kämpigare till klubbar som verkligen har lassat in rätt bra, alltså verkligen bra. Och vi har ju levererat gång på gång. Jättekul att det har blivit en så intensiv vecka nu när vi är på väg in i slutspel här. 9 matcher totalt. Mm. På 6 dagar. Det är bra. Och då kan vi även passa på att tacka Pilegård. Ja, faktiskt, verkligen. Som har gjort bra träningspass som jag tycker, som jag som tränare kan säga att jag är jättestolt över våra tjejer som man ändå så har sett träna hela vintern. Och det är faktiskt ingen som har klagat på onda kroppar eller så, utan man har bara gått ut och kört stenhårt. Så tack. Och det har ju liksom funkat bra för oss. Det är självklart man blir trött och sliten. Det är ju inte, det är över 30 grader i princip varenda match. Även 9 matcherna på morgonen. Det är ju varmt, men det är ju jättehärligt. Det är ju bara att köra på. Det är, vi är ju inte själva på planen. Det är ju det andra laget. Det har ju samma värme. Så att det är ju bara att köra. Bättre det än 10 grader som vi spelar i hemma. Vi vill även tacka... Ja, vi har haft Raje på plats. Ja, har varit jättekul. Jajamän, han har dömt på som bara den. Ja. Han har också följt oss lite, det har varit jättekul. Jätteroligt. Vi har haft Lars Bengtsson, vår grundare i klubben här. Han har varit med under hela veckan. Jättekul. Och även Rachels föräldrar. Så vi... Stort tack. Ja, vi har varit med och även hemma som har följt oss på alla. Det är jättekul, alltså den supporten vi får, det är helt otroligt. Jättepush, alltså verkligen, det är en stor eloge. Man får mer smak att åka ut i Europa igen. Ja, absolut. Gäller det att
prestera i slutspelet. Men det går vi in i den feelingen som vi har efter denna veckan, då jag ser jättepositivt på det här, verkligen. Absolut. Mm. Vi vill också poängtera att restaurangen vi hittar ikväll, vi gick till en ny restaurang ikväll, vi har även gått till samma typ 4 kvällar på raken. Ja. Nu hittar vi en ny som låg en gata bort. Som där, var riktigt bra. Det var ännu bättre. Men, och kommer vi någon gång tillbaka till Döpnitsa så vet vi vart vi ska gå då. Mm. Den hade också en engelsk meny. Jaha, förutom att de inte själva kunde prata engelska. Nej, men vi kunde ju peka i alla fall. Ja. Bagateller redan. Ja, men det, så är det. Mm. För vi hittade ju även en affär mitt emot hotellet typ igår. Ja, precis. Man kan inte få allt här i livet. Nej, precis. Sen men, summarum så har vi fått en bra vecka. Nu har Tilde äntligen fått ihop sin väska här. Det har tagit ungefär 2 timmar. Jag och Priya packar på 5 minuter. Men ja, det, är man rutinerad så är man. Mamma har pass, vi har koll på Tilde. Nu står det där. Gör grimaser. Nu är det dags att avsluta. Ha det bra. Ha det bra. Hej. Oh, jo. Vi blir upphämtade 3 i natt, så 2 lokal tid. Så är ni fortfarande vakna då, så vet ni vad vi håller på med i alla fall. Mellanlanda, vi tror i München, det är inte Frankfurt i alla fall. Och sen landar vi i Göteborg. Mm, 11:15. Imorgon kommer vi kanske svänga förbi planen där vi släpper av all utrustning och allting. Och då ser vi våra ungdomar lite. Så kör hårt. Tack för oss. Ja, hej.